Don't go. Don't go. It's early, but it's gonna be late. It's too early to go home, but it's a bit too late to be alone. So why don't you just chill? Relax. Somebody wants you. So lay, lady, lay. Lay across my big brass bed. Lay, lady, lay. Come on and lay across my big brass bed. Whatever colors you have in your mind, I'll show them to you and you see them shine. So lay, lady, lay. Lay across my big brass bed. Come on, baby. Stay, lady, stay. Stay with your man for a while. Until the break of day, let me see. But his hands are clean. You've got to be the very best thing that this hungry man has ever seen. So stay, lady, stay. Come on and stay with your man for a while. Why wait any longer for the world? Why wait any longer for the one you love? When he's standing right in front of you. My big brass bed.
understand clearly what I see. Lämnar startbilen fältet, snabb ut 3 MT Insider. Galopp för nummer 1 Chapoba. In mot första sväng leder 3 MT Insider, har på utsidan 6 Alvina Rich. Rygg på ledaren 2 Tirana CN. Andra utvändigt 7 Mr. Miles. På väg fram via tredje spår 8 Sofinock. Kommer att ge fjärde utvändigt till 4 Sid the Kid. 3 MT Insider och Erika Åsblom är på väg upp mot 500 meters passeringen. Öppnar halvvarvet på 1.12,4. Har i ryggen 2 Tirana CN. Först i andra spår 8 Sofinock. Men i tryggt förvar där framme jättefavoriten 3 MT Insider. Och avancerar via tredje spår 4 Sid the Kid. Snabbt fram via tredje spår 4 Sid the Kid landar utvändigt om ledande 3 MT Insider. Rygg på ledaren 2 Tirana CN. 1000 meter passeras på 1.14,3. Dryga kilometern kvar till mål för 3 MT Insider. Har på utsidan 4 Sid the Kid. Andra utvändigt 6 Alvina. Diskvalificerad häst nummer 8 Sofinock Kim Boström. Tredje invändigt 9 Forever Miracle, där bakom 12 Hurricane Brodde. Då provar vi att tredje spår 7 Mr. Miles. Är där bakom 10 Young Mystic, fram mellan hästar 11 Playoff. Ut på sista bort till långsidan i ledning 3 MT Insider. Vidare via tredje spår 7 Mr. Miles, då pressar nummer 4 Sid the Kid galopp för 7 Mr. Miles. 1500 meter på 1.15,7. 500 meter är kvar för 3 MT Insider. Ja, på utsidan 4 Sid the Kid. Rygg på ledaren 2 Tirana CN. I andra utvändigt 10 Young Mystic. Där vi strax vid utgången av slutsvängen leder jag 3 MT Insider. Ja, på utsidan 4 Sid the Kid. Galopp för 10 Young Mystic. 3 MT Insider eller 4 Sid the Kid. Invändigt 3 MT Insider utmanas av 4 Sid the Kid. Fortsatt 3 MT Insider snabbt långt ut nummer 9 Forever Miracle. Det blir hårt i mål. Stardust lady stardust, spread your hair across your universe man. Let us in. Let's fly into the Milky Way. Climb these concrete walls and say, don't ever close us in. Like every city needs a distance, every sky demands a moon, every winter needs a snowfall, every summer wants a June. Money's just a piece of paper, gold is blinding.
här segrar med knapp marginal nummer 3, MT Insider och Erika Åsblom på tiden 1:14,8. Då är mål nummer 9 Forever Miracle och 3 nummer 4 City Kid. MT Insider är uppfödd av Mr. Trotting AB i Strängnäs och ägs av stall Charles Bokko Alsen. Tränare gör Ola Alsen och körde tidsregionen Erika Åsblom som är välkommen i Vina cirkeln. Är det massor av ägare väntas. Ett glatt gäng som kommer in. Det är Charles Bokov, Olin Alsen med vänner får man väl säga då. Och Erika Åsblom får väl komma in till mig efterhand. Man ska väl inte ställa till någonting, men täcket ska ju på. Och nu väntar dam-SM-final. Vi ska väl höra med Erika om formen för dagen. Det såg lite knappt ut från sidan sett här när vi var i vinnarcirkeln. Och ja, här har vi en av delägarna och namnet var? Lars-Åke Hallin. Ja, hur känns det? Det känns bra. Det gör det jämnt när Insider startar. Jag förstår det, även om man förlorar. Även om man förlorar, va? Det är en kung. Det är samvaron med de andra som är en stor del av hästägande, visst är det så? Visst är det så. God tur i finalen. Hoppas det. Tack då. Ska vi prata med Erika, vad tog hon med? Hon är på kramväg med gänget runt omkring. Och då ska hon ju naturligtvis få blommorna av mig här, Erika. Och ja, grattis. Ja, tack. Om vi tittar på loppet så tyckte jag du fick vara på honom lite varv kvar. Sprang han och tittade på hästen med täcke där, eller? Ja, han sprang och vinglade lite och var väl lite okyfuserad. Du fick ju utvändigt tryck av Kajsa Flick, lite tryck och tryck. Men det hade varit kanske så att du blev lite överrumplad med nian kom farande. Ja, lite. Berätta lite om dig själv då. Hur länge har du hållit på med häst? Ja, jag fick min egna ponny när jag var 5-6 år. Och sen har jag hållit på med trav sedan 04 när jag började vara hos Olle. Och det här året har gått bra? Ja, det har det gjort. Hur kändes det över mållinjen då? Fick du sån här torskfrossa som man säger? Ja, jag var ju lite tveksam till när vi kom först. Men nu känns det skönt att gå vidare till finalen. Ja, otroligt skönt. Stort grattis. Ja, tack. Och naturligtvis Olle Alsen som tränat och naturligtvis god tur även för gänget som vi har i vinnarcirkeln. Och vi tar vidvinkel om vi ska få till bilden. Då ska vi alldeles strax få se en segerdefilering. Erika Åsblom som vann med Olle Alséns MT Insider. Jag tror att vinnaren åkte åt fel håll i segerdefileringen. Jag kanske hinner gå emellan med oddsen så länge. MT Insider vann till oddset 1,72. Platserna 1,13, 5,59, 1,20. Billingen 3,9 eller 9,3, 95,25. Ha ha ha.
this way. Life is ours, we live it our way.